Avsnitt 12. Körkort. الحلقة الثانية عشر. رخصة القيادة. Daniel, jag har inte hunnit berätta för dig. Vadå för något? Jag har börjat ta körlektioner. Ska du ta körkortet? Ja! Det är alltid bra att ha körkort. Jag hörde några prata om hur mycket bättre CV blir om man har körkort. Det har även jag fått höra. Och det blir en bra merit. Men det måste kosta en hel del. Det är inte så farligt. Det kostar runt 10 000 kronor. Både teorin och uppkörning, så? Tamam, exakt. Ja, men då är det nog inte så farligt. Jag har även körkort i Syrien, så jag behöver inte ta så många körlektioner. Så du menar att det kommer kosta mindre? Precis, jag kan istället betala för uppkörning och teoriprovet. Jag håller tummarna. Vad betyder det? Det är ett annat sätt att säga lycka till. Hash Said. Hash Said, okej. Just det. Tack, shukran. Varsågod. Jumal min al-hiwar. Meningar från dialogen. Jag har inte hunnit berätta för dig. Ana lam alhaq an ukhbirak. Vad då för något? Ma huwa hadha ash-shay? Ska du ta körkortet? هل ستأخذ رخصة قيادة؟ Det måste kosta en hel del. على ما يبدو يجب أن يكلف ذلك كثيرا. Det är inte så farligt. هذا ليس خطيرا بهذا الشكل. Jag har även körkort i Syrien. أنا أملك أيضا رخصة قيادة في سوريا. Det kommer kosta mindre. سيكلف هذا أقل. Jag håller tummarna. أنا أتمنى التوفيق. Vad betyder det? ماذا يعني ذلك؟ Lycka till. حظا سعيد. كلمات من الحوار. Ord från dialogen. Berätta. يتحدث يروي شار لكشونر دروس السياقة شار كورتت رخصة القيادة alltid دائما merit jadara kosta qima kulfa teorin nazari uppkörning امتحان السواقة tumme اصبع الابهام